Det där är ju det mest exklusivaste jag har. Det är en ny ZM 500. Oj, den byggdes i 6 exemplar. Hej Magnus, jag har varit och träffat mycket folk som är motornördar, men jag tror du slår alla typer av rekord här. Du gillar motorcyklar? Ja, det gör jag. Och du har inte bara en? Ja, det är väl strax under 400. 400 hojar? Ja. För mig var det tänkt som en utställningshall där jag skulle visa mina motorcyklar, men det har väl gått över till museum för det är mycket historia här bevarat. Och det är fruktansvärt mycket grejer att titta på här. Men du, det här är ingen cross? Nej, det här är min gode vän Greg Hancock. Ja. Vi stötte på varandra här faktiskt en dag. Vi hade jättekul tillsammans. Han skulle ner till Västervik och köra speedway på kvällen då. Han frågade om jag skulle hänga med. Nej, fy, sa jag tycker det är så jävla träligt med speedway. Men sen tjatade han då så. Ja, men häng med nu. Ja, okej då, jag hänger med. Och då, när man, istället för att sitta på läktaren, man kan vara i depån och stå och vara med om hela den här cirkusen. Och när de kör förbi då bara några meter ifrån axel mot axel, och då vart jag helt såld i speedway. Så jag har faktiskt varit på varenda GP med Hancocks i några år då. Australien, överallt. Jag var med när han tog världsmästartiteln då 2016. Det var ju helt fantastiskt. Det här var min teamtröja då. Alla förarna som körde har signerat den här. Du är ju motornörd på riktigt. Ja, lite. Han kom ju tvåa på Friends Arena 2014. Och det var ju nästan första gången jag var med på ett GP skulle jag tro. Sen får man passa på att sno lite flaskor här liksom. Så det här var ju den här vi pratade om, Melbourne 2016. Det är den flaskan. Så det är ju helt fantastiskt. Ska vi gå upp och titta lite grann på övervåningen då? Det tycker jag vi gör. Nu har vi kommit upp på ovanvåningen och här är det ju då hojar som har gått i VM. Aha. Och det är även världsmästarhojar då och lite speciella fabrikshojar. Så här har vi liksom, det här är vår lokala stjärna då, Leif Niklasson. Han är ju då ifrån Södra Vi strax utanför Vimmerby, det är också uppfödd. Så här stod man ju med cykel och väntade på att han skulle komma hem efter träningen. Han var ju sponsrad av Fresco avgassystem. De märkena hade jag letat efter jättelänge för att få tag på. Sen kom ju morsan en dag. Ja du Magnus, nu har jag hittat massa saker sen du bodde hemma. Ta den här påsen nu. Och sen när jag kom hem och öppnade och tittade, då var det ju de klistermärkena som jag har fått utav Niklasson när jag har stått och väntat på honom efter träningen. Så då kom ju de äkta, kom ju dit. Men vad är det för hoj? Det är en Maiko 250. Maiko? Jag har aldrig hört talas om. En fabriks-Maiko från 86. Men var kom den här hojen ifrån? Är det en japansk hoj eller en amerikansk hoj? Nej, Maiko. Det är väl tyskt va? Ramnumret då 3651001. Det hade han på alla för de betalade sån här karné när de tog över en motorcykel i tullen. Så då kan man se att det är en fabrikshoj, om man har det. 3651001, det är numret. Sen är det också ett hål här i infästningen vid fotpinnen där för att se om det är en fabrikshoj. Och man kan också se att det är ett hål där på den här plattan där det är hundbenet är fäst. Då är det en fabriksram. Och här kan man se 86, då var det fräst ur de här lättningshålen här. Året efter då var det gjutna, så då fick han antagligen testa fram det här. Blå, det är väl ingen, ja, det är nya Yamaha är väl blå idag, men blå ja, var väl... men 85 var han röd. Ja. Sen började de, vid övergången 85-86, så var det var bara fabrikshojarna som var blå först. Jaha. Och sen vart alla blå. Som, den här han har en röd tankkåpa på andra sidan. För den togs inte fram samtidigt. Han vart blå efteråt. Här är byggt som en bana. En tidslinje då som börjar 84 och går framåt. Mattan är printad här uppe på Gnagadalen. Så det är exakt sånt mönster som det är på vid platåhoppet. Och även sluttningen då, så det ska vara så äkta som möjligt. Och sen går det framåt med diverse förare då. Han har ju brutit armen lite där då. Det är Bertil Bengtsson, han var ju chefen på Trelleborg. Och man kan se stilen
de använde på crossbanan. Vita kläder, snyggt var det. De var så jädra smarta. De åkte dit tidigt och tog den bästa platsen där det varit filmat med helikopter och allting, fick med starten och ha Trelleborg-reklamen i bakgrunden. Så här är ju alltså Bertil Bengtssons äkta kläder med glasögon. Det här ska föreställa föraren då. Där vi måste göra någonting åt resåren i byxorna. Ja, och här har vi mekanikern då. Det här är väldigt speciella däck för de Bertil öppnade. Det här var alltså kassavalvet i Trelleborg. Som de har öppnat upp liksom. De har sparat det. Det här var sista däcket som Trelleborg gjorde i år 2000. Här har vi en ganska häftig cykel, en Vor. En italiensk, då byggd av bröderna Vertemati. Och den här är körd av van Doorn, Gert Jan van Doorn. Vor? Jag har aldrig hört talas om. Nej, det är inte många som har gjort det, men jag har hört talas om. Ja. Och det här är ju fantastiskt, liksom här 3 mm gjutgods, svingen skruvad i ett stycke här. Och du kan lossa ramen på lite olika ställen. Här kan du bara ta ut hela växellådan i ett paket. Du behöver inte ta ut motorn och klyven liksom. Och när jag var och hämtade den här då så sa han: "Kom Magnus, I have a surprise for you." Och gick vi iväg och så gick vi bakom det. Visade han mig fullt med kartonger. Mm. Och då var det. Det var alla de pokalerna där uppe. Allting är VM-pokaler. Och du kan tänka dig hur mycket svett och mycket tårar det är i allting det där. Så det är lite kul. Det är helt fantastiskt ju. Här har vi lite äldre rariteter, till exempel en Lito här då. Byggd i 58 exemplar 1961. Och den här har ramnummer 5, så det var den 5:e som kom ut där. Tidigare ägd utav Ove Hermansson härifrån Vimmerby. Lito, är det en svensk hoj eller? Ja, byggd i Helsingborg. Litoverken. Ja, sen har man ju kunnat följa den här tidslinjen då ifrån 84 då fram till 2012 då. Mm. Här har vi ju min kära vän Carl-Johan Bjerkert, varit mekaniker för sedan 2009. Så tyvärr var jag inte med då när han vann Kåsan med den här 2008. Utan året efter hakade jag på Kalle. Här står en hoj. Den här var vi körde Kåsan med, var det Hallsberg vad det var 2012. Sen skulle jag ta ut den här när vi kom hem mot tvätten. Nej, jag köper den. Det är mitt skötebarn det här liksom. Och, nej, jag vill ha den. Och sen, alltså, här står han precis som när han har gått i mål på nattetappen. Man ser det fuktar och i hjulen. Kan vi säga lite vad vi har hållit på med de sista åren, Kalle och jag då. Det är ju att vi har siktat inåt på att klara att köra Dakar-rallyt. Och mycket riktigt, vi var där i januari i år och körde det. Och sen körde vi Marsuga-rallyt i Afrika dessförinnan för att få den här gratisbiljetten att vi ska få anmäla oss till Dakar. Här är en frontgrejen från Marsuga. Sen körde vi portugisiska. Vi körde ganska många tävlingar inom det här. För det är en helt ny kategori. Då kör man ju med en roadbook som förklarar hur vägen är liksom. Det här är från Marsuga. Att, då kör de efter de här. Sen har de en trippmätare de kan nollställa. Då kan man sitta och färgmärka och gå igenom. Det gör ju Kalle. Sitter ju någon timme eller 2 och går igenom hela roadbooken. Den får du strax innan start då. Sen är det lite sådana här grejer. Den här är från 2018 och det här är från portugisiska mästerskapet liksom. Är det någon som har sett nummerplåten? Nej. Den måste till museet liksom. Så här är han. Sånt här är jättekul. 2018. Novemberkåsan i Vimmerby. Kalle har jobbat med den här framskärmen innan då. Sen kör han ut på första sträckan. Lite, kanske inte riktigt avslappnad. Kör in i ett trä och skärmen går av direkt. Men så är det så kul att det är någon ute i skogen då. Ja, Magnus, jag lämnar in skärmen. Jag trodde du ville ha den. Jag la den på ditt skrivbord. Ja, tack. Då får man ett sånt minne liksom. Nu kommer vi in på lite nytt tema. Vi var ju och nafsade lite i speedwayen här nere. Det här har jag bara hållit på med några år. Så här har vi Andreas Jonsson. Det är hans sista motorcykel. Och även verktygsskåpet. Och det är alltså, det här är bara urlastat ur hans bil. Så
Han tog med så nyckeln eller? Nej, han är här nyckeln. Men ja, det är i alla fall, det är bara urlastat ur bilen här. Så det är allting kvar här. Det här var ju en fantastisk åkare, Darcy Ward. Tyvärr så 2015 så var han ju med om en riktigt tragisk olycka där han körde omkull då och blev invalid. Och jag fick ju då kontakten med Darcys far George Ward som hörde om jag ville ha någonting till museet och om jag kunde hjälpa lite för hans rehabilitering. Ja, givetvis, sa jag. Vad vill du ha? Vill du ha en hoj? Ja, jag vill ha den hojen, sa jag. Från olyckan. Ja, han löste det. Här är alltså hojen från olyckan. Han är lite sned, men inte så mycket. Här är hjälmen, om du ser uppe var det han flög in i planket och bröt nacken. Det färgen är avskavd. Sen lyckades de då återställa overallen då. Så den är ihopsydd igen då, där läkarna har klippt upp allting. Det här är lite äldre speedway, ja. De här 3 är från Ivan Major. 6-faldig världsmästare i speedway och 3 inom sån här långbana då. Så det är hans. Men här har jag en riktig raritet. Erik Gundersens världsmästaroverall. Den här är också känd från Tony Rickardsson. Jajamän. Ja, det är massor. Här har vi då Tony Rickardssons depå från 2005. Här är också allting orört. Verktygsskåpet är precis som det är när Tony hade det. Till och med hans väska. Den här. Här ligger det alltså hans handduk. Ligger till och med en energibar här som gick ut 2006. Totalt har jag 11 hojar från Tony. 11? 11 hojar från Tony, ja. Jag har även Tonys första motorcykel som pappa Stig byggde till honom. Eller motorcykel, moped. Det var den första Tony fick. Och Tony körde i det här då. Men här har du en massa fler krossare här ju. Ja, här har vi en hel rad med världsmästarhojar. Det är ju då Dave Strybos och John van der Berg, Peder Traktor, Pussar. Tar ju aldrig slut det här ju. Nej, det finns en hel del. Men här har du en road racing hoj. Det är faktiskt en ganska rolig historia. Ser du Jocke Karlsson Suzuki över där? Ja, den gulröd. Ja. Sen ser du nere vid framhjulet att det står 2 holländska, eller det står ett par träskor där. Mm. Jocke kom med den, var det 4 i VM va? Mm. Han som vi nyss gick förbi, Pedro Traktor, han vann VM. Så Pedro Traktor fick den här motorcykeln utav Suzuki och hans sponsorer. Mm. Och Jocke fick träskorna. Så träskorna har en väldigt fin historia de med. Här är ju lite då från Håkan Karlqvist. Oj. Jag har faktiskt även världsmästarhojen från 83 som står ute på lagret tillsammans med alla pokaler från Håkans hem i Frankrike. Det kommer upp här i höst, bara att nu har jag varit så utmattad när vi inte har kunnat gjort några evenemang eller någonting, så jag tycker det har varit lite träligt. Men det kommer till hösten. Försvarar han VM-titeln? Ja, det gör han på den här hojen. Och just den hojen står nere på lagret. Tillsammans med pokaler och delar och tavlor och personliga grejer från familjen. Det där är ju det mest exklusivaste jag har. Det är en ny ZM 500. Hojen byggdes i 6 exemplar. Ram i aluminium redan på den tiden då. Specialgjord tank och underdelen under sadeln där i aluminium. Och, ja, allt är special på den. Handbyggd. Det brukar alltid vara en som säger så här, vilken är den finaste hojen? Ja just det, vilken är den finaste hojen? Det är den här. De här. Det är absolut den vackraste motocrosscykeln som någonsin har byggts. SVM? Ja. Ja. Sen har det blivit några mer, de föryngrar sig lite här, de här små här med. Men vad hände sen några år efter? Då var det den här. Och då var det en av världens fulaste motorcyklar. från att gå från topp alltså till botten. Herregud. Husaberg. Här är hela fabrikens ritningar i det här ritningsskåpet. Så med hjälp av de här kan vi bygga en Husaberg. De finns inte kvar längre va? Nej, de var ju uppköpta av KTM, sen tog de bort. De hade redan köpt Husqvarna och då tog de bort det ena. Men det är Urhusabergen, den allra första som de gjorde experimenter med att ta fram. Det är den röda där. Vi har ju Jocke Ljunggren, juniorvärldsmästare här, 2007.
Och Jocke Ljunggren är väldigt ödmjuk och en fantastisk kille. Och jag har varit med honom och jag hjälpte honom att serva lite när vi var i Spanien och jag fick följa med dit och det var jättekul. Du gillar att skruva alltså? Ja, det tycker jag är roligt. Här är ju då Håkan Karlqvist. Det här är ju top of the line liksom här inne just nu innan hans rätta hoj. Så jag har ju fått bra kontakt med, som du ser på bilden där, det är Håkans bror Bertil. Mm. Det är lite av grejerna som jag var hämtade då. Så först köpte jag ju det här utav de här kavarna som han hade i sitt hem då, Håkan i Frankrike. Han körde också med nummer 11, det var där han stannade och drack en öl innan han åker över mållinjen. Han ledde med 52 sekunder eller vad det var, svepte en öl och körde i mål och vann. Och det gjorde han med exakt i de här stövlarna. Den här gubben ska egentligen sitta på den motorcykeln. Här har jag nummer 11 på tröja här, men jag har inte orkat att flytta tillbaka sen. Det är 87 och 88. Han har varit världsmästare i 250 79 och i 500 83 på Yamahas fabrikshoj. Och den kommer upp här nu med snart när som helst. Sen är det ju mycket de här italienska här. Till exempel en liten Aim här. Jag tycker han är hur fin som helst. Jag älskar de här. Och Testi, Aspes. Här har vi en gammal Gilera då med ett motorblock stort som ett... ja. Ja, motorblocket det är ju som en tank. Ja. Hörru, vilken fantastisk samling du har. Ja, tack så mycket. Det här är helt galet. Helt galet är det. Ja, det är det kanske. Ja. En riktig motornörd kan man säga att du är. Ja, det är jag nog. Ja. Och vad är det man ska åka någonstans då för att få se alla de här grejerna? Ja, då ska man åka till Vimmerby, till MX World Collection. Och då man kan göra det på två olika sätt. Man kan vara ett gäng, om man är över 10 så kan man få en guidning. Och den bestämmer man längden på själv, men han kan bli oändlig för jag har väldigt svårt för att sluta prata. Men då bestämmer man, vi har lite olika, ett paket med mat och sen har vi kaffe och kaka, kaffe och tårta om ni vill ha födelsedagskalas. Vi löser allting. Man kan boka det stora paketet eller så kan man bara gå hit och njuta och gå i lugn och ro och kolla på det. Värt besöket kan jag säga. En sista grej. Du sa någonting om några Saabar. Har du bilar också eller? Ja, jag har lite bilar också. Det är allt från sportbilar till veteranbilar, vilket veteranbilar är lite mer roligt nu tycker jag än vad sportbilar är. Men då får jag kanske komma tillbaka hit och göra ett återbesök och kolla bilarna. Absolut. Absolut. Ja, vi kör på det så länge. Ja. Tusen tack. Tack så mycket. Ja, ha det bra nu. Hej. Hej.